välkomna åter till RAF Battle Britain 1940. Vi har kommit fram till den 20 augusti. Så att vi ska starta på den tredje räddagen. Och som ni ser så har jag justerat den här felaktigheten som hände redan under första dagen. Andra avsnittet. Så nu ska allting vara korrekt, hoppas jag. Annars så får ni gärna skriva någonting i kommentarerna under. Vi kör helt enkelt igång med den här sequence of playen. Och repair är ju första och det har vi ingen. Så nu är det time of day. Och time advance 2. Så att vi kommer börja precis som igår på 10.00. Därefter så har vi vädertabellen. Och jag upptäckte att det finns ju faktiskt en vädertabell här med. Jag har använt en extra där uppe. Men vi kör på den här nu istället. En 5 betyder att luftflotte 2 har patchy och luftflotte 3 har broken. Luftflotte har redan patchy där så att vi lägger bara på en broken clouds på andra sidan. Advance warning ska vi se. Vi har South och luftflotte 3 områden. Och sedan så har vi Squadron Patrol Assignment. Vilket jag kommer att göra. Ni vet lite hur jag tänker redan nu. Så att vi kör vidare. Så här tänkte jag mig. Vi ska ha upp Hurricanen här och se ifall den kanske kan få komma in i någon strid eventuellt och bli lite mer erfaren. Så när jag försökt spara 2 skvadroner på marken i det här området. Här mot Portsmouth Southampton där är ju där de har varit mest aktiva luftflotte 3 så jag skickar upp 2 stycken på patrull där och övriga har 1. Likaså 611 här som är mitt i denna får upp 2 och London en hel bunte. Vi får se. För nu drar vi första räden mot luftflotte 2 South-område. Ett radarnät som är på low och Destructive Valley 2 och en 6 så blir det en minor. Det blir ingen räd alls så vi kastar undan det där kortet. Tar nästa som då är mot luftflotte 3. Och det är en industri med 2. Och då är vi på mellan där. Så 1 och 2 är ingenting. 3, 4 minor och 5, 6 är det en major. Oj! Titta. Kasta ner på golvet istället. 1, det blir ingen räd där heller. Nästa kort är luftflotte South. Och där har vi en airfield. Men det är bara strategic value 1. Det vill säga att det kan vara. Slår vi en 1 så blir det ingenting. 2, 3 så är det en minor. 4. Där får vi in en major raid. Och det är här mot Tangmere. Där slängde upp 2 stycken. Vi får se. Och hoppas lite på att det blir lite lagom mycket. Där har vi ju broken clouds. Så det är den högraste som gäller. Och vi har 3 radarnät. Så det är 6, det är 8. Plus 3 är 11. För att det då är en major raid. Bra nu då. 4. Kom upp till 15. Early and limited. Limited ger ju att vi får se hur många det är innan. Och då ser vi. Major Raid, Luftwaffe 1 full strength. Det är de ju. 7. Får vi upp. Och vi hade en early så att 211 och 410 får skickas in plus allt vi har i 111. Jag ser den här och den här plus de här skulle vi kunna skicka på. Och jag tror nog att vi
Vi tar allting där. Allting vi har, ja. För här har vi sen så att vi kan skicka framåt. Vi har sparat 2 här. Vi kan fylla på bakifrån här in mot mitten också. De här kommer ner och de startar från Tangmere och de som ligger i luften och cirklar också över. Då ska vi se vad det blev av det. Det är 3 Junker 87 och 4 stycken ME-109. Nu är vi på luftflottet 2. Jag lägger upp dem. Och det ser ut så här. Vi hade ju bara en Junker 87 kvar. De andra 2 är ju bortplockade. Eller om det bara är en där. Ja, strunt samma. De andra ersätter vi med bombare. I ordningen Junker 88. Som bara finns en kvar. För den andra ligger där. Och en Dornier 17. 2 stycken i Huntbox. En i Close Escort och en i Channel Patrol. Som tidigare då när jag har mer 5 här. Och utan med de här 2 till 1 så måste jag flytta upp en. Så att en Spitfire kommer att gå upp. Där. Detta lämnar mig med 18 poäng här. Som ni ser har markerat där. Men innan vi gör det så är det ju en Raid Approach Event. Bombers Break Formation. Reduce all C-bomber gruppen. Och A och B. Inga hjälp där. Så vi slår för den här hanten här nere. Och om vi inte har riktig otur nu så bör vi få igenom i alla fall, ja, en får vi igenom minst till. Förhoppningsvis 2. Lite bra nu då. En 5. Herrejösses, vad har hänt med tärningarna? En 5 är häl. Och vi hade A och B där. Och vi säger Messen 109 kommer ta en heavy. Och denna kommer att bli abortad. På det så kommer vi att ta A och C. B kommer bara gå rakt igenom. Kommer att vara disrupt. Vi kan välja att flippa dem. För att lägga till 2 poäng till där uppe. När vi ska räkna över behöver vi det. Vi har 10, 17, 28 poäng just nu mot 4. Vi säger att vi är här. Får vi upp 2 till så är vi uppe på 30. Sen behöver vi en massa till. Jag riskerar inte mina Spitfires där utan de får gå hemåt. Däremot skickar jag vidare den här igenom. Kanske dumt eftersom den också är en C. Men håller vi oss till den tabellen där så kan det nog gå bra ändå. Vi hoppas på det i alla fall. Då går vi vidare till Raid Target Event. Secondary Target. A and B Group and Bomb Secondary Target. Det vill säga alla de här kommer att strunta i flygfältet och istället gå mot Weybridge Industries. Ja. Det är på gott och ont faktiskt. Just nu så hade vi ju ingenting nere på marken på Tangmere. Så det hade varit bra om vi hade kunnat få några bomber där. För det hade liksom inte gjort någon effekt. På industrin så kan det ge lite minus istället. Men vi får hoppas att vi kan bouncea dem istället. Det blir ju ingen annan konstighet här utan vi slår på den här tabellen. En 5 till nu så hade man ju varit glad. En 3 är jag också glad för, säger jag här. Det blir med HLD.
Och då har vi H, L och D. Så fighten kommer att bouncas dit. De här kommer att ta heavy damage. Junkort-7 plockar vi bort den också. Och den här kommer att ta light. Det ger oss 5 victory points. Och det var det. Vi ska ta en German recovery på den här. 4 framåt. För dessa. 1, 2, 3, 4. Och de ska flippas fullt. Och de här, de räknade jag inte ens med. 3 slog jag ju på tärningen. Ska se, B blir disrupted. Och då vill säga att de går hit. Och det blir en abort här. Och det blir ytterligare disrupt. Men den här 111 Hurricane som gick igenom för att få upp det kommer att bli som light loss. Nu räknade jag helt åt fandes här, va? Jag drog den åt fel håll säkert. Jag ska gå tillbaka och räkna. Så här ska det ju vara. Jag får ta och dubbelkolla igen när jag har laddat upp det till datorn och sammanfogat allting så att jag har haft rätt. Men minus 3 poäng ska jag lägga på, jag vet. Time advance 0. Vi fortsätter att dra. Den här gången är det South igen. Och det är Kennelly Airfield med Strategic Value 3. Och det kommer att bli en Major Raid. Patch of Clouds, 2 radarnät plus 3 för en Major Raid, så börjar vi på 11. 17. Early and accurate. Mycket bra, mycket bra. Så först så kommer vi att se vad den här är. Major Raid, full strength 8. Och det kommer att vara 409, 188, 211 och 110. Jag lägger upp det på detta sätt. Och vi hade early så att 111 och London får gå över med sina patrullerande. 211 och 711 får ta även dem på marken. Eftersom det slår mot flygfältet här så är det, tycker jag inte att det är någon brainer egentligen, utan upp med de som är på marken, för annars så kan de bli sönderbombade. London drar vi också hela servern ut här. Det var många A där såg jag. Inte så bra. Man vill ju gärna ha dem lite annorlunda. 211 var tomt. 111 var tomt menar jag. Det var ju där förra attacken gick. Så vi har 711 kvar. Och vad har vi där? Just nu så ligger vi precis så det vi får ta med. Så skickar vi med några grupper till där. Vad har vi här? Jag har 2 Hurricanes. Hur har de det med jaktflyg egentligen? Vi behöver få tillbaka lite nu. Nej. Nu måste det börja kännas här. Vi måste upp med de där victory points. Vi måste slå till där vi kan. Även om det innebär att vi lämnar oss helt vidöppna där. Vi har ingenting kvar. Men vi ska försöka få upp 5 stycken bra skvadroner här. Vi kommer nog flytta över lite av A tror jag. Det kommer nog bara vara 2 stycken kvar här. Vi ska se 7, 14, 17 kan vi komma upp till som mest. Och vi klarar oss med 16 så att då flyttar vi över den här Spitfiren och
Så låter vi den där vara med. På detta sättet då. Har jag räknat rätt nu? 7, 10, 16. Och 16 är precis det vi behöver där. Yes. Vi håller tummarna för att det inte blir någonting. British altitude advantage. Very early warning hade vi inte. Vi hade bara early. After September 11th. Nej. Så här slår vi nu. Återigen en bra tärning. Och vi kan få lite poäng. Kom igen. 3. Det har ju visat sig bra tidigare på den här. HLD. Tyvärr så satte jag ingen A där. För att få lite jämnt. Utan det blev... Här hade vi en light loss. 1 poäng. Nu ska jag flytta den åt rätt håll. Och en disrupt på den där. Så då går den till inflightboxen. Vi kommer att ta alla A-grupperna kommer att gå rakt igenom. Sen har vi en disrupt och abort. Så den här kommer att bli en abort. De här ska vi se om vi behöver. 7, 10, 16 plus 17, 18. Det blir jättemycket. Jag måste räkna igen. Bara 12, 17, 18, 28, 31, 34 mot 5. Kan vi få in en till så kommer vi komma upp till den tabellen igen. Och det gör vi. Den här Hurricanen får gå igenom. Och den här Spitfire tar vi och skickar hemåt. Target event flak. Reuse all A bombergruppen. Då blir det snäppet bättre. Nu ska det vara 5 och gå upp till 6. Inte så mycket att hänga i julgranen. Så vi slår. Det är fortfarande H-tabellen här. 3 igen. Är som tidigare att A tar heavy. Och det ger oss 4 poäng. 1, 2, 3, 4. Nu är vi på pluspoäng. Det ger light loss på B. 1, 2. Och en disrupt på C. Och i bomberboxen så är de reducerade tror jag. På så sätt så den kommer gå igenom och få bomba ändå. Men vi har ingenting på backen där. Eller någon light loss, nej. Vad tar vi för någonting då? Vi har bara A och B. Och A tar ingenting och B tar disrupt. Och det var tur det. För då kommer det se ut så här att de här går bara rakt vidare. Det där var ett par fina vinster. Men att nu ligger vi på goa plus 4 victory points. Nackdelen är ju den här högen då i inflightboxen. Men de ska ju få bomba också och vi har en Heinkel 111 med 3 i bombvärde. 3 där uppe. Och det är ju Patchy Clouds. Så neråt där. Det är det som är skillnaden. Allt utan 5, 6. 2. Ingen skada. Bra. Och Heinkel 111 går dit och sen så åker den ju hem. Messerschmitt
109. Och 1, 2, 3 framåt. Och nu kommer vi till det här jobbiga då. Vi har inte depletat Luftwaffe så att tiden går inte framåt utan vi fortsätter att raida. Och det var ju det här som jag varnar lite för. Nu är vi helt öppna där. Nu kan de gå in och bomba ganska urskillningslöst om de väljer att ta det som mål. Vi har dock lite tur här säger jag för det är Luftflotte 2 East. Och då har vi möjligheten här där vi fortfarande har flyg uppe. Så håll tummarna nu. En industri med Strategic Value 2. En 1-2 så blir det ingen raid. Jag vill ha en raid här nu. Så att högt 5. Det blir till och med en major raid. Och vi har 2 radar och det är 2 på den där. Så det är alltså 4 plus 5, det är 9 i grund och en tärning på det. Gör att vi kommer upp till 13. Early but poor. Vad gör vi åt det? Poor. Vi måste kasta upp dem nu. London har vi ingenting i. 711 har vi ingenting i. 511 har en och 611 har hela den där servern. Vi kan få in 5 plan. Och vi har haft bra tur med oss idag så att vi fortsätter tunna ut oss. Blir det en sån här 14 raid. Nej, inte riktigt. 8. $310, 309 och 2 Dornier. Och då blir det på det här sättet. Här har jag ju möjlighet att skicka igenom någon och som tidigare så tittar jag här upp. Jag har 19 poäng just nu. Det vill säga att jag kan plocka ner till 16 och ändå ha samma tabell. Så den här Hurricanen kommer att ta sig rakt igenom. Om jag nu mot förmodan skulle slå illa. Eller att det händer någonting så har jag ändå haft inne en av mina fighters där. Raid approach. ME-109's close escort. Move all A-gruppen from the hunt and in-flight boxes to close escort box. Det kommer bli mycket mer där, men det blir mindre där. Så att här kommer vi ju att ta bästa tabellen. In-flight hade vi ju ingenting i nämligen. Vi slår tärningen. En 4 ger HLH. Den här är heavy loss. 2 poäng. Och våra A och C går igenom och en disrupt på B. Behöver vi ha den där? Nu ska vi se. Nu har vi 6 grupper. En ganska fet tabell det där. Vi har 10. Vi har 15. 22. 30 poäng har vi där. Vi kommer inte upp mer. Så jag tycker det är onödigt att riskera den här Spitfire för det. Så vi kör på det. Och där är vi ju i riskzonen
Hade vi kommit upp 2 tabeller så hade vi inte varit i riskzonen för att ta några förluster alls. Men nu kommer vi göra det. Vi kommer inte kunna tillfoga några större förluster till dem heller. Men så är det. German Pathfinders. Shift 2 columns right when bombing. Hopp. Vi slår på tabell F mot den här servern. 4. Det låter trevligt i alla fall. Vi har en disrupt på A. De är reducerade när de går dit. Vi har light loss på B. 1 och 2. 2 poäng. Och vi har abort på C. Och abort gör bara till reduced. Ja. Där. För våran del så betyder detta att vi tar disrupt på A och B och en abort på C. Oj, vilka höga vi har här nu. Den här kommer att smita igenom och bomba oss. Och som den här trevliga så har de 2 columns right. Den har 2 i värde. 2 columns right. Sen är det ju lite molnigt så att det blir -1 där. 1, 2, 3. Ingen skada. 2. Ingen skada. Idag kan jag säga att vi har tärningsgudarna med oss. De här flyttar vi tillbaka. De här placerar vi upp här. Och de här var flippade så att jag ska få upp dem där. Hur? Och timer dance 0. Vi fortsätter helt enkelt och nu kan jag ju visa här hur tomt det är. Och nästa mål är luftflottet 2 South. Här kan jag nog säga att jag är glad om det inte blir någon raid. Men det är Tangmere Airfield igen. Med Strategic Value 3. Så det kommer att bli en stor raid ifrån luftflottet 2 South. Och enda vi kan få in där, det är den där Spitfire som ligger där. Om jag slår riktigt bra. Men det här kommer inte vara någonting som vi kommer gå upp och möta. Det kan jag ju meddela med en gång. En 4 på tärningen. 3 radarnätverk. 1 extra. Plus en major raid. 14. Sufficient and accurate. Vi tittar på raiden. Ser vad det blir. Major raid 8. 109. Junk 87 så kommer bytas ut. Ser ut på det här sättet. Jag fick sufficient warning. Det vill säga att en route kan skicka upp från marken också. Den ligger på marken i 410. Det vill säga att jag hade behövt komma med en very early warning. Jag hade behövt slå en 6 på tärningen. Jag kan inte ta delayed response. Heller. Victory point går ner med 1. För att jag inte går upp och möter den. Approach event. All CME-109 gruppen hunt and inflight to close escort. Ja, det hade vi inga. Så här har vi då no squadrons. Då går de här till inflight box. Target event. Clouds inhibit squadrons. Ja, det var ju ett bra kort att dra just nu i alla fall. Men här är inte så roligt. Här har vi inte haft några inne så att de här kommer att gå och bomba också. Mot en airfield har de inga konstigheter. Nej. Så att det är ju
4, 8, 12, 16 poäng. Här kommer att göra ont. Sen gick vi inte upp och mötte dem, så det är plus 2. Men det är Patchy Clouds som minus 1 på den. Så vi tar bomba där. Och kan vi slå en 1, 2 eller 3 så är det bra. En 1 är... Tärningarna är med oss. En victory point. 1-11 Airfield har en Hurricane här. Som light loss. Vi kommer att ta en Hurricane replacement points. De här flyttar tillbaka. Hej och hå. Det här var en intensiv raid-dag till början. Men de har bränt väldigt mycket av sitt krut just nu. Som ni ser där så är det bara en ME110 kvar. Och det är det jag tror att jag kommer kunna överleva på nu. De kommer inte kunna eskortera sina raider. Och då kommer det inte att bli så farliga. För att nu får vi time advance men bara 1. Som ni vet så innebär det att det som ligger här kommer att hamna på den här toteboarden. Och jag kommer att göra det utan att ni får se det. Och här ser ni i stort sett hela Royal Air Force som håller på att vända runt planen. Jag har dragit fram nya korten här. Vi har luftflotte 3 och luftflotte 2 East. Det vill säga att de undviker det södra. Och det var ju lite tur. Jag har skickat upp allt jag har kvar. På östra sidan. Jag har försökt få upp lite i mitten som kanske gå åt bägge håll. Här har de ju gått 2 gånger. Kanske inte så stor risk att de gör det igen. Men det är ganska central knutpunkt ändå. Och här. Slår de till mot några andra områden så får vi ta det för vad det är. Och vi ser vad slår de till. De slår till mot en industri. Och det kommer att bli en räd för det strategiska värdet på 3. Och det är luftflotte 3. Inte jättebra därför att det är ju... De har fighters kvar. Det här hade varit bättre om det inte hade blivit någon räd alls. Så en 1 eller 2 på tärningen nu så blir det en minor raid. Men det blir en major raid. Då jobbar vi med det. Vi har 2 radarnät och 2 poäng där. Så att vi är uppe i 9. Plus en tärning. En 6. 15. Early and limited. Det vill säga att vi får se. Först en major raid är 13. Early. Vad kan vi få upp? Vi kan få upp 211, där har vi ingenting. 410 har vi 1 och 111 har vi. Vi kan få upp 3 skvadroner mot 13. Tack, men nej tack. Jag tar hellre den victory points lossen och bevarar de här jag har kvar. Och av de här 13 så ser ni vi stryker den understa där. En hel bunt av allting. Jag lägger upp det. Och som ni ser här så hade det varit rena självmordet. Jag hade kunnat få upp 10 poäng mot de här 5. Och tittar vi då på den tabellen så är vi nere på C-tabellen. Och där kommer vi att ta förluster oavsett vad vi gör. Vi kan tillfoga vissa förluster på dem. Men vi kanske som bäst har vi tur så får vi igenom 4 poäng mot detta. Och nej, jag tror att det var helt rätt beslut att inte gå upp och möta den. Kostar oss dock en victory point. Close escort. Här kommer att gå upp
hit och hjälpa till att bomba. De här flyttar över till inflight box. Secondary target. B and C-gruppen. Bomb secondary target. Och det är import istället. Så ska vi dela upp de här. B och C, det vill säga att det är A som är kvar. De kommer att göra 2 stycken bombanfall här. Och vi börjar med den här. Som då är 12 poäng. Och det har ni där. Sen är det 2 upp för att jag inte mötte. Och 2 ner för att det är broken clouds. En 3 ger 2 poäng mot industri. Och industri gör att den som är längst upp här tar lika mycket stryk som bombar våra fabriker. De här lämnar sedan räden. Jag tar bort channel patrolsen också. Kvar har vi de här. 2, 4, 14 poäng. Det är samma som gäller där. 14 är fortfarande den. Men nu bombar de en hamn istället. 6 illa. Det är en heavy damage. Men på en port gör det ingen extra effekt utan vi torskar 3 victory points. Då är vi ner på 0. Tiden går 1 framåt. Flytta tillbaka de här. Jag kommer att flytta ut detta. Uppdatera klockan. Så ser det ut. Fortfarande en väldigt avsevärt stor mängd med skvadroner på toteboard istället för där ute. Men så är det. Vi ska ta och tjuvkika framåt här på vad vi har för advanced warning. Vi har luftflotte East och luftflotte South. Vi får se hur det placeras ut här. På så sätt. Jag har bara sparat 4 skvadroner på marken. Här i Tangmere, i Biggin Hill, i Hornchurch och i Northfield. Övrigt är uppe och flyger för att försöka möta det här. Men än så länge så länge det är luftflotte 2 som slår så är jag inte särskilt orolig för de har bara en ME-110. Och med lite tur så kanske det bara blir den som går upp. Och då kan vi tvåla till den också. Northfield Airfield och det är Forward Airfield. Det kommer att ge lite effekt om de bombar oss sen. Men det är Strategic 2. Det vill säga att en 1 på tärningen så är det en minor. Men en 3 så att det är en major raid. Och vi har 2 nätverk. En 2 plus 3. Så det är 9 i grund. 12. Sufficient and limited. Det vill säga vi får se hur många det är. Och vi har limited 7. Och då måste vi kasta upp. Så då får vi se här. Vi hade sufficient squads patrolling and in sectors on route. Det vill säga 511 och 611. Jag kommer att kasta upp allt jag har där. Av den enkla anledningen att jag vet att det kommer inte att kunna bli särskilt mycket av de där 7. Får de ut 7 stycken våfflor så då är jag väldigt överraskad. Vi ska se. En ME-109 som kommer att bli en ME-110. Sen en Dawn E17. Sen kommer en ME-109 till. Och där kommer det stanna. Det kommer att bli de 2 som är. Och det kommer att bli den här ME-110. Och det kommer att bli den här Dawn igen. Det är det de har kvar. Jag går ju igenom allting här. Vi ska dra en approach event. Undetected hunters if intelligence rating is poor. Det är den inte.
Här slår vi sen till. Och det är ju ingenting att snacka om, utan vi ska ta en raid target event. Och de kommer gå mot secondary target. Och det hade varit lite värre, för det är ett radarnät och det vill vi inte bli av med. Men jag hoppas att här vi kan slå till, för här får vi upp 7-10. Det är 22 poäng mot 2 grupper och vi är på högsta. En liten fin rull nu. En 4 är en hyfsat fin rull i alla fall. Den här Dornier kommer att vara vansinnigt skadad och den här M110 kommer att vara lite skadad. Vilket ger oss 3 poäng. För våran del på denna så är det B. De här som kommer att vara disrupted. Vilket ger att de blir reduced. De här kommer att vara på detta sättet. Time Advance 2. No Advanced Warning. Det vill säga, vi kommer inte att flytta upp det här kortet upp hit nästa vända, utan det kommer få ligga kvar. Jag ska lägga den där över, så vet vi att det inte kommer någonting mer. 2 Time Advances framåt på allting. Jag kommer att ställa i ordning detta och tror att det här får bli allt för denna gång. Och ni är välkomna åter till nästa avsnitt. Toodaloo!